Tjena YouTube, välkomna till en het video här på min kanal. I dagens video ska vi göra någonting riktigt roligt som vanligt. Det är så här att, ni vet Omega som kom i season 4, OG Omega. Det har kommit ett nytt Omega skin till den som heter Omega Knight. Och i dagens video kommer jag testa det, se hur det är. Det är fett nice content och jag kommer även kolla igenom hur man uppgraderar den, hur man gör questsen på detta skinnet så att man får ännu mer gear till den. Men tumma jättegärna upp videon om ni gillar det jag gör. Subscribe om ni är nya här. Använd gärna Critical Kebab om ni vill supporta mig. Så hoppar vi in i videon. Ha det fett, vi ses. Hej. Det har faktiskt, tro det eller ej, håll i hatten, kommit ett nytt skin som är som detta. Kommer ni ihåg detta skinnet? Kommer du ihåg detta skinnet eller? Omega. Någon som kommer ihåg? Omega. Har vi några OGs? Omega från season 3 tror jag det är. Är det inte det? Det är season 4. Då är detta inte så OG som jag tänkte. För nu har det kommit en Omega Knight som jag har köpt här precis. Ska vi se här. Recent. Som finns i itemshoppen nu. Vi ska in i itemshoppen. Ska vi kolla. Så här ser den ut. Jag har redan köpt den. Sådär. Omega Knights level up pack. Och de här är fett nice. Och om man vill ha lite levlar. Om man ligger lite back i levlarna. Och det är ju då Omega som är OG-skinnet från season 4. Men med mycket fetare armor. Och där man också kan levela upp den till full guld. Och här får man ju en pickaxe med. Kolla den backblingen. Men jag har ju köpt detta skinnet. Och vi ska testa det och se hur det ser ut. Omega. Kolla den. Full guld. Den är ju ascool. Den här är med sjukt cool. Om man jämför med den andra. Alltså Omega ser ju väldigt mesig ut nu. Kolla här. Nu ska vi se en grej. Nu ska ni få se något sjukt. Kolla skillnaden på den och den nu. Detta är ju en uppgradering. Är inte den extremt mycket fetare? Alltså extremt. Eller vänta, detta är kanske sån här boomer skin som boomers tycker är cool. Men alla P12 vill ju ha helst han här. Men helst typ så. Naken. Om vi kollar questen här. Tydligen så kan man inte börja göra de här questen än. Om jag fattar detta rätt. Eller jo, du kan börja göra dem. Men det kommer ta vecka för vecka. Så man får ju börja redan nu. Och för varje quest man då gör kommer man få en hel level. Så att jag kan göra just nu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 quest. Klarar jag 7 quest så får jag... Är det pickaxen eller är det backblingen? Jag ser typ inte. Backbling. Okej, okay, men ja, men nice. Det ska jag göra. Jag ska gå och göra backbling eller backbling questen och se hur den ser ut. Då ska vi se här. Jag ska börja med att gå och göra alla quests så jag får backbling. Nu ger jag en guide hur man klarar detta. Är det där falla går hit? Åh, jag trodde jag dog. Alltså jag var 100% säker på att jag skulle dö där. Jag bara stod helt stilla och väntade på att jag skulle dö. Vad tycker ni om skinnet allihopa från skala 1 till 10? Ärligt talat nu. Skala 1 till 10, hur snyggt är det? 0. Alltså jag visste det. Det här är inget sånt skin som P12 gillar. Vad fan. Okej, nu ska vi se här. Oj. Där kommer han ner mitt framför ögonen på mig. Oj, founding station. Visste ni om detta eller? I alla fall, så här ser det då ut. Om ni kollar upp i min minimap. Ser ni då att det är en liten ikon där, en lila ikon uppe i minimappen, uppe i högra hörnet. Det är de ni ska gå och ta. Så här då. Boom. Och det som är så nice, man får en hel level, exakt en level, som man levlar asnabbt. Och sen är det bara marka ut vad nästa är. Ska vi gå och ta den. Så nästa tar vi vid Tilted. Om jag tycker man ska köpa detta skinnet, alltså så här tycker jag. Ska man köpa något skin? Jag vet, alltså det är svårt för mig att svara på vad jag tycker. Jag tycker ju inte egentligen att man ska köpa något skin egentligen. Så här. Alltså skins är ju bara egentligen helt onödigt. Är det samma skin som mig? Åh, han hade också en sån. Men saknar man levla om man vill levla så är det ju bättre att köpa detta skinnet än att hålla på och köpa massa levels. Så att på den fronten så är det ju nice. Alltså kan jag få en shotgun eller? Kan jag få en shotgun så jag kan döda lite? Ha? Med min Omega Knight. Jag känner ju att hela chatten är extremt hypad över detta skinnet. Åh, herregud. Kan jag hitta en shotgun eller vad är detta? Jag har gått igenom 3 städer. Okej. Där ser vi den på kartan. Då är nästa grej här uppe. Känner ni att detta är informativt? Lär ni er mycket på detta? Så ja. 2 av 7 quest completade. Och vi nästa, vi har en där borta. Vi kan börja röra oss ditåt. Okej, chatten.
allihopa som kollar på detta. Hur många av er kommer köpa detta skinnet? Det är nog en del som kommer köpa det. Visst känns det inte som ett P12-skin detta? Alltså P12-skins är ju typ Dynamus och superhjältar och sånt. Det känns ju inte så P12-vigt, men det är ju nice om man behöver levla. Och sen Omega är ju alltid fett, eller hur? En uppgraderad Omega. Alltså, oh, fan du vad du skräms. Ja, kom då. Obi-Wan Kenobi. Säg inte att jag dör här nu. Träffar han? Nej, jag har sämst in. Har jag mätts detta? Oh my god, vad jag laggar. Det är helt sjukt. Där har vi det. Andra killen. Hinner jag nu gå till mina quest? Nej, jag kan inte hinna. Åh, nej. Gör det. Nej, det är kört. Vi försöker klart denna. Dagens skämt. Just det, jag behöver dagens skämt. Har vi något sånt eller? Har vi något dagens skämt? Har vi en till? Alltså det är helt sjukt. Det är helt sjukt. Okej, allihopa. Nu kör vi här då. Nu går man in här, kollar upp questen. Och så har vi ett quest där uppe. Och så kör vi på det. Easy peasy. Nu kör vi här då. Här har vi tredje man parkning. Där ja. Level 193 med. Nu är vi halvvägs till backblingen. Och lite bollar på det ja. Vi behöver mer bollar till folket. Åh nej, då är det någon här såklart. Vad ska jag göra med en sniper? De som vet, de vet. De som vet, de vet. Visste ni att jag en gång i tiden gick runt och letade tre kåk efter tre. Jag visste, det gick så snabbt så jag visste inte vad jag skulle säga. Åh, jag hade glömt bort vad jag skulle säga. Jag har letat efter kråk i 3 timmar utan att hitta det. Hata Dynamo. Alltså min gubbe springer ju inte. Alltså hur mycket tål en Dynamo? Ha? Ska de tåla liksom 5 shotgunskott? Är det här någon ny meta eller? Här uppe har vi tredje, fjärde questet. Där har vi den. Wow, man kan till och med köra över dem med bil. Coolt va? Ja men kom då, ha? Ja, men min gubbe är ju buggad, han kan ju inte springa. Äh, det här är ett svett. Ett semisvett. Jag har inga... Jag har inga mats. Vad hände? Vad hände? Vad hände med min boll? Känner ni att ni lär er mycket nu när jag visar de här 7 questsen eller? Ha? Känner ni så här, wow, shit vad jag lär mig. Om ni någon gång får för att köpa Omega Knight. Omega 2.0. Klart det ska landa någon pleb här. Han har 1 HP. Så ja, ha det gött, hi. Ha det gött, hi. Ha det gött, hi. Jag lär mig. Ja, nu ska jag lära er här hur man gör de här questsen så att ni får en fet, guldig Omega Knight. Okej? Okay? Alltså bara när ni hör ordet Omega så ska det ju... Man ska ju bli taggad. Alltså jag borde nästan dra dagens skämt varje... Efter varje quest. Så taggade ska man bli. Ska vi göra det? Dagens skämt efter varje quest. Bara för att... Bara för att spajsa till det lite. Hur många quest har jag klarat? Jag har klarat 4 quest. Så därför ska jag ha 4 dagens skämt. Har jag fått 4 dagens skämt på Instagram nu då? Det ska jag kolla här först och främst. Och så då har vi ett nytt skämt för varje. Så blir ju detta svinkul. Varför flyter telefonen när du kastar den i vattnet? Vet ni det? Varför flyter telefonen när man kastar den i vattnet? För att den har simkort. Den har jag hört innan, den är skittråkig. Men den var kul ändå. Den var kul, men jag har hört den innan, okej? Okay? Okej, okay, så jag fake-skrattade lite. Men det får man göra. Men ni kan ju skriva haha. Jag är skattegenuint, okej? Okay? Här har vi ett andra skämt från Hedlund. Är ni med? Kan vi få lite hype i chatten eller? Dagens andra skämt. Är ni med här nu? Jag har ju klart 4 quest. 5 quest.
Okej, lyssna nu här då. Det var en svensk rallyförare som skulle förklara för en utländsk reporter varför det var så farligt att krascha. Och då säger jag den här rallyföraren, svenska rallyföraren på engelska. It's not the fart. It's not the fart that kills you, it's the smell. Alltså det var rätt kul. Det var rätt kul, även om det var ett sent skratt. Jag hade aldrig hört det innan. Det var bra. Här har vi sjätte questet i alla fall, här ute. Nu är det bara ett quest kvar. Alltså det roliga är, de här vapnen låter ju precis som Stormtroopers i Star Wars. Jag har noll mats. N-O-L. Jag har N-O-L mats. Jag behöver två mats så kan jag i alla fall göra något move här. Ja då! Det spelar ingen roll hur mycket mats jag har, för jag har Omega Knight. Bara det ger ju lite power i sig, eller? Okej, jag har klart 6 quest. Det innebär att jag ska dra 4 skämt till. Alltså, finns det ens 4 skämt jag inte har dratt än så länge? Alltså, hinner jag till denna? Detta är ju sista questet. Här har vi det. Sista questet. Woohoo! Då har jag klarat veckans Omega Knight quest. Och det innebär att jag har fått en backbling som vi ska in och sätta på oss. Kan vi få lite hype i chatten för den nya backlingen eller? Ha? Vad fan är denna då? Ja, där. Jag har ett till skämt. Är ni med nu då? Jag har ett till skämt om ett tungt släp. Men jag pallar inte dra det. Aj, aj, aj. Ah, vad säger ni om det då? Hallå? Det var väl ändå lite kul. Skämt om ett tungt släp, men jag pallar inte dra det. Det var ju typ det roligaste jag hört, ever. Det är ju årets skämt. Hur många skämt är uppe i nu? Jag behöver ju dra massa till. 3 av 7. Fan, landar han bakom mig. Oh my god, där har vi han. Så jag Britt-Marie, köp fan. Har han något gött till mig eller? Jag blev fan sketas. Jäklar vad rädd jag blev. Oh my god, vem pushar ut där i stormen? Där har vi den. Kolla detta nu. Alltså det här påminner så mycket om World of Warcraft. Ni som har kört WoW och dödat andra bossen i nu ska vi se här. Det här feta svärdet från den där bossen med 4 hästar som är i är det Black Temple? Nej, Karazhan. Karazhan. Nej, inte Karazhan alls. Den är inte alls. Jag ska kolla här. Four Horses Boss. Four Horsemen. Naxxramas. Den här heter ju Armageddon är det heter. Detta svärdet. Alltså ändå, om ni kollar lite snett och vinklar ögonen lite, kisa, så kan ni se likheten. Det är där, nu där. För detta svärdet hade jag i WoW. För, alltså... Jag hade tvåhandade sådana här, så jag hade de svärden i två händer. Fattar ni? Gamet när jag har fått den fulla armen. Skala 1-10 nu på detta skinnet. Hela skinkombon och allting. Vad säger ni? Alltså är inte detta 10 av 10? Och då har jag inte ens rätt pickaxe. Hallå? Jag tycker det är dåligt med hype för det här skinnet. Ser ingen hur snyggt det är eller? Visst, det kanske inte är så jäkla svettigt, men det är ju typ det snyggaste skinnet vi har haft. Jag undrar... Hur många skins som jag har sagt är det snyggaste som finns? Det måste nu vara över 100 nu. Eller vad säger ni? Nu ska vi se om jag kan vinna detta gamet med denna. Nya Omega. Alltså tänk sen när jag får den pickaxen. Nu ska jag visa er här. Oj, vänta. Ah. Det går inte att sikta med han här. Vad är detta för noobskin? Laggar ju. Nej! Jag blev förbannad. Nej, vi kör en till. Jag har 3 skämt till som jag måste dra. Eller 4. Så mycket dött där inne. Så varför dör ingen? Alltså jag tror inte mina ögon. Okej, är ni med? Dagens fjärde skämt.
Har ni hört det där skämtet om elektrikern eller? Då var det två personer, kompisar, och så frågade den ena kompisen till den andra: har du talat med elektrikern på senaste tiden? Och då svarar han andra: nej, vi tappade kontakten för ett år sedan. Lite kul var det väl. Elektrikern tappar kontakt. Det är väl det elektriker håller på med. Oh, du höll på att döda majmannen. Oh, nice, lite bollar. Okej, två skämt till ska jag dra. Ett skämt per quest jag klarade. Så jag behöver två skämt till. Oh, här har vi ett skämt, är ni med? Dagens 60 skämt. 6:e säger man ju såklart. Hur tröstar man en vegetarian? Ingen som vet. Soja, soja, ingen fara. Soja, soja, ingen fara. Alltså det var ju legit roligt. Ja, ingen fara är det, ja. Men man säger ju ingen fara. Så att det ska make sense. Nej, nu använder jag mina bollar. Jag offrar dem. Jag offrar mina bollar för att döda dig. Ja, han offrar sin boll för att rädda sig. Jag offrar en till boll. Han offrar ännu en boll. Jag offrar min sista boll. Nej, jag har inga bollar kvar. Fan. Nej, jag ska dra det sista skämtet. Men ett riktigt gammalt skämt som jag första gången hörde i en film som hette Eva Adam. Är det någon som har sett den? Eva Adam. Eller serie var det ju. Eva Adam-serien. Nice aim. Alltså kan man inte aima med denna? I alla fall, i Eva Adam-serien så säger Eva storebror Tobbe ett skämt som har suttit i mig i flera år. Och det är: hur ser man om en bil kommer från Polen? Hur ser man om en bil kommer från Polen? Polacken. Ja. Det var sista skämtet. Det skämtet har nog alla hört. Men jag har slut på skämt. Så att alla ni som ser detta på YouTube, skriv till mig på Instagram ert dagens skämt, så kanske det kommer med. Kanske jag drar ert dagens skämt. Det behöver ju vara lite annorlunda skämt som man aldrig har hört innan. Inte såna här två bananer eller alla barnen eller norrmannen, Bellman och tysk. Och lite mer outside the box. Mega Knight har problem, men inte lika mycket problem som han, för han är typ halvdöd. Där har vi han. Ja, så ja. Let's go. Oh my god, ge mig mats. Oh my lord. Nu kör vi allihopa. Kolla hans loot som han kom ner med här till mig. 3000 mats. Jag har så mycket mats. Ah, där har vi han. Jag får inte trilla ner här nu. Jag har 1 HP. Down he goes. Kebby. He's got a free kill. Fan, min tangent har trillat av. Vänta nu här. Min S-tangent igen. Varför trillar den alltid av? Jag bryr mig inte vad PNS har skrivit 7011. I don't care. En mot en. Endgame. Är ni med här nu allihopa? Jag hoppas väl att inte metall brinner. Det här blir en win med Omega. Utan Jinx. Oj, oj, oj. Achilles häl. Ja. Vi bygger ut han. Kolla nu. Nice utbyggnad. Där har vi det. Omega Knight. Nya superhypade skinnet.
7 skämt dragna för varje quest jag klarade. Fått den backblingen. Och sen så kan jag tyvärr inte visa pickaxen eller guldversionen. Men det kan man också få om man vill ha detta skinnet och göra questen varje vecka. Men ser ni detta på YouTube, dra en fet tumme upp. Subscriba, använd kritikot till varje bajtkroppen. Så ses vi. Ha det fett. Aj!